Ja, Adam Rashid är golfaraben. Jajamän. Vi har precis spelat en 9-hålsmatch här och... På min kanal. På din kanal? Aj. Hur gick den? Aj, säger jag. Jag tog av mig tröjan. Jag fick så här ont. Jag kände bara... Jag vill... Ja. 9! Han vann 9 upp efter 9 hål. Ja. Egentligen ska man spela en 9-hålsmatch. Då skulle det ju vara... Ja, ah, okej, det är 5 upp och 4 kvar du har vunnit. Exakt. Men vi hade en planering på att vi skulle fortsätta matchen och gå vidare på den här kanalen. Men det blev inte så, utan nu kör vi en helt ny match. Precis. Vi börjar från 0. Mm. Nya bollar. Japp. Och samma förutsättningar. Du fick inga slag på mig. Du är duktig spelare, du har 2 i handicap. Ja. 1,9. Ja. Jag har 2,9, fast plus då. Ja. Men du har en mulligan som du inte använder första 9. Nej. Varför? Jag fattar inte varför. Nej. Vi får se om du tar den här. Vi får jag med mig den hit? Ja, 100%. Okej, okay. Får jag ingenting mer eller? Alltså det är 9 upp på 9 mål. Vad vill du ha? Ja, men alltså att jag kanske kan få putta om jag vill. Okej. Okay. Typ något liknande. En mulligan. En mulligan. Ja. 2 omputtar. Okej, okay. Nice. Okej, okay, nu jävlar, nu ska vi köra. Let's go. Du börjar va? Eller jag är gäst, ska jag börja? Ja. En, bara som ni vet, en par femma. Ganska svår sådan. De som spelade här tidigare, det var ju, vi har exakt samma uppsättning. Det vet ni om ni kommer från min kanal nu. Som på kärnhistorien. Så att vi kör. Driver rakt ut bara. Nu är du tillbaks. Bra drive. Tack. Öppna upp hålet. Bra drive, Oskar. Tack. Det såg ut som här på touren här i veckan. Ja, jag önskar att det var det. Men nej, jag tävlade ju lite förra om året. Men nu för tiden spelar jag bara Trackman Golf. Och alla ni som är inne och kollar på Indoors YouTube överlag kanske undrar. Men vem är den här Oskar? Hur mycket spelar han och hur bra är han? Det ska du få se nu. Ja, men det finns inte mer att säga än att jag brukade tävla för... Det är 10 år sedan jag slutade tävlingsspela. Ja. Men jag var i generationen där med... Ja, men de här som är uppe nu, Sebastian Söderberg, Alexander Björk, Micke Lindberg inte minst, som nära på vann här i veckan då. Men nu spelar jag tävlingar mot dig och andra influencers. Exakt. Ja, här, vi kör. Vi ser hur det går här. Jag håller mig ganska mycket vänster, jag har inte spelat så här. Japp. Ska vara lugn där va? Ja, jag tror den ska vara lugn. Ja, den är bra. Tack. Oj. Ja. Fint slag. Tack. Med vinden där. 130 meter. Jag kommer typ slå en 7a tror jag. Nej, det är kanske för mycket. Du slår en 8. Och sen... Har, där uppe finns det en kulle. Kommer den kullen så kommer du ner till hålet. Så jag kommer att spela mig mot det. Och så är det hårt här. Det här är lugnt. Orkar den eller? Ja, men där har du... Kom igen. Ja, det är green. På green. Det är det viktiga. Jag är också inne i vinden då. Typ 7 meter upp, så se 125 plus vind. Kommer slå en 9. Oh, wow. Den var bladig. Men det är en backe där, kom ner då. Uff. Tung start, Adam. Oj, oj, oj. Nu är det snack. Är den klar? Ja, absolut. Yes. Vinner första hålet. Aj, jag ska inte jinxa. Jag ska inte jinxa. Sorry. Nej, men det enda positiva med mitt slag var att jag kom upp här över bunkern i alla fall. Men shit, det här blir inte lätt. Nu ska ändå Oskar få det här att stanna. Som bara den. Det kommer vara snabbt. Men det blir en putt här. Jobba.
Ja, jag tar den. Det där är bra. Ja, tack. Det där är jättebra därifrån. Så ja. All square. Oscar, all square. Ja, bra par, Oscar. Tack. Åker vidare. Par tre, va? Ja. Nerför. Nerför, på tre. Nerför? Jag skulle gissa på att det är typ 130 meter ish. 140 här. Jag har inte sån här. Man får inte, ja, man får inte köra med slow. 134 till pinnen. Vad sa du? 134. Upp då. Kör. Upp då. Sitta. Ja, det är bra. Wow. Wow. Orkar han. Kom igen. Kom igen. Dansa i den där. Kort. Kort. Svår flaggplacering. Ja. Men jag kör min före här. Är det? Sitt. Sitt. Ja. Oh. Nej. I hållet då. Oh, ho, ho. Yes. Let's go. Oh. One up to me. Man, nu är du... Nu mår du... Då blir du en till. Ja, kolla här. Det är out vänster. Det är out höger. Och det är jävligt smalt. Så det känns som vi kan stå här hela dagen om vi inte sätter ut den i fairway. Kom här. Mer. Mer! Oj! Det var en hård träff. Ja. Bra drive. Ja, tack. Fisk mulligan. Yes. Om jag inte hittar min andra. Ja, det får du. Oj. Okej, den där skiter vi. Okej, okay, jag hamnar precis ut här. Kommer som en järntrea nu. Ja. Det är bra, Adam. Ja, tack. Vi kom framåt i alla fall. Jag måste sätta lite pressa på Oskar. Jag måste stänga igen matchen snabbt. Ja. Nu åker vi till handsboll. Typ 270-80 meter. Och det är ju världens motvind. Ja. Men jag måste slå fram en typ järn 4, järn 5. Bra slag. Tack. Wow. 90 fairway hela tiden. Ja. 380 meter kvar. Tufft hål det här alltså. Oj, ser bra ut eller är det med sig? Ja, det där är lugnt. Jag kan chippa därifrån. Ja, bra slag. Motvind. En soft sandwich här. Och bara försöka hålla kvar den på green egentligen. Det är fan rätt tajt där. Och blir bra. Gå i. Oh! Oh! Bra slag! Ja. Oj. Fan, Adam! Jaja, det börjar blåsa lite. Ja, du vinner hålet, Oskar! Det tackar vi för. Lika nu. Bra slag. Tack. Oh, håll. Bra. Amen. Tia.
kvalitet. Vad är det här? Hallå? Någon annan liksom? Det här är en ny teknologi. Den här var the shit 2007 eller något sånt där. Men hur fan funkar den då? Du har till och med teleskop. Ja, den träffar flaggan. Det är teleskop. Upp till, jag tror upp till fan är 1000 yards. Jag trycker tillbaka sen. Den är perfekt i längd ju. Kort. Oj! Wow! Wow! Jäklar! Alltså du skojar inte när du sa det måste vara mycket vind. Ja, det kommer mycket därifrån tror jag. Ja, sjukt. Nej! Oh. Fattar du hur bra den här har blivit? Ja. Ja, den är inte bra. Den ligger helt okej. Det är det här som är farliga med det här. Jag såg en 58, jag har inte 60 och sen så... Det är sjukt, jag gjorde också det här nästan. Som du ville? Ja. Ja. Oj, jättekort. Adam, är du glad nu? Ja! Fan. Jag har lite kvar på den där. Orka. Nej. Den är för buggy. Den får du. Ja. Vet du, nu får du den. Får jag den? Men nu har du bränt en malganput. Okej, tack. Då tar jag den. Yes. Ett upp. Ja. Nice. Nu börjar det komma massa fler aktörer och grejer också liksom. Ja. Och det är så här. Men typ ta som Ruff som ett exempel. Ja. Nej, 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 ner, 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 ner. Bra drive. Tack, håll. Fan vad vinden tar den där. Du är över. Ja, långt över. Kom igen nu. Fördel Oscar. Grymt slag. Tack. Nej, oh, sitt. Sitt. Oh. Ja, 136. Flaggen står svårt bakom bunken. Och jag vet inte om det är medvind eller motvind. Flyer, den är så lång. Jesus. Fattar du om jag tar en 8 då? Ah, jag får ta en p-boll där. Jag känns är det inte rött där bakom? Ja, det kanske är. Ja. Men, jo, jag tar på här. Smart. Jag hittar min boll här, men jag har en gren eller ett litet träd där så jag kan inte slå den. Det är vattenhinder. Jag plockar upp den. Det blir jättebra. Två klubblängder. Man blir precis här på gränsen. Snyggt. Kör vi. Jag kan knacka den här bara. Upp och sen får den bollen göra jobbet. Så jäkla bra. Kom igen och gå in nu. Kom igen. Åh herregud. Ja. Magisk. Tack. Den här är bra. Nej, vinden. Kom igen, gör det. Nej, jag orkar inte. Ah. Den är klar. Okej, vi har hål nummer 15. Det här är en svår par 3. Flaggan ligger liksom uppe i en kulle. Så det är en bunker till höger, det är medvind. Du ska få bollen att stanna på en hård green. Ja. Där. Nej! En jävla sopa över där då. Ursäkta språket. Yes. Det är inte ofta man är glad. När man ligger liksom... Vänta.
Holm Mulligan. Vi ska se vad Oskar gör. Ja. Åh. Oh. Det här är inte bra. Inte alls bra. Jag tar inte Mulligan. Stanna. Men hallå. Ja, den är klar. Åh, det är så, det där är, ursäkta språket nu, men det är så sexigt gjort. Tack. Bra gjort, Oskar. Lite sned då. Wow. Ah, den är klar. Solid. Tack. Två upp. Åh. Damn. Hur är det med nerverna? Inga problem. Har aldrig haft nerver. Nej, men... Du vet, jag går för 3 raka birdies nu. Ja, men vad ligger du på banan nu? Ja, jag har gjort 3 raka bogeys dessvärre. Och innan dess så tror jag låg -4. Så -1 då. Det är helt sjukt alltså. Ja. Nej, den där är borta va? På vägen. Kärra på vägen va? Japp, ja, på vägen. Oh, fortfarande på vägen? Japp. Oh. Det är bra. Ja. Hade du en boll extra i fickan? Ja, det. Tor. Ja, det var nice. Bra. Tack. Fairway. Ja. Jag tar min sista mulligan. Mm. Jag hittar inte min andra boll. 145 meter. Vind därifrån. Vind hitåt. Jag kommer från 6. Inte så där fade. Det där är inte en fade, det där är en slice. Ingen aning, men den är på vänsterkanten någonstans. Ja. Ah, kom då. Den är ut höger. Kom in nu. Ah, sitt där då. Tur. Du där, så jag behöver göra något spektakulärt. Hur kan den bara stanna? Ja, du ser. Det rullar på. Den är klar. Tack. Let's go. Oh, let's go. 2 hål kvar. Det är Dormi. Ah, den behöver jag. Ja, det är Oskar. Ja. Det är Dormi. Men nu har du bränt in Mulligan. Yes. Du har bränt en putt Mulligan. Yes. Du har en kvar dock. Yes. Så ja, jag känner att jag behöver steppa upp nu för att dela matchen. Det behöver du. Nej. Skämt och sido. Skämt och sida, säger man. Eller vad säger man? Skämt och sido. Sido. Ja, nice. Den är ju bra. Jävlar, jag tappar greppet där. Ja. Det här är ganska kul. För här är droppzonen. Min... Åh, kom igen, blir bra. Den är bra. Oj, oj, oj. Let's go. Wow, vilket slag, Oskar. Ah, kul att du håller liv i matchen. Okej, det här är för birdie. Det här är ganska viktigt. Alltså, Oskar har en väldigt bra birdieputt. Men jag ska säga så här. Det här är också en bra birdieputt. Håll upp han lite grann där. Och sen är det nerför.
hela vägen. Men jag vågar inte trycka till den! Där! Sitt, den är ju inte bra. Jag tar min mulligan. Oh! Ja, det var nog smart faktiskt. Två puts vinner. Ah. Det är jobb kvar på den. Oh, den är klar eller? Den är klar. Schysst. Den är klar, vi kör till 18. Tack för det. Det skulle han aldrig gjort. Yes. Ett upp. Med ett hål kvar. Ingen mulligan, ingenting. Fan, jag var oseriös på den där sista putten där. Okej, Adam var schysst där. Och han brände dessutom sin mulligan putt. Så här på sista hålet, jag ett ner. Måste vinna för att dela. Och Adam har inga mulligans kvar. Så ja, kom igen. Come on baby. Do it for me. Kan jag få en peg? Ja. Det är ett slagsplikt, men det är lugnt. Alltså är du riktigt bra... Jag såg att det var en riktigt bra slicead drive, såg jag. Den var perfekt. Ja. Nej, det där blir sådär. Såg jag. Golfaraben. Leverans. Mitt i, va? Ja, här. Samma. Tack. Oskar ligger typ 100 meter framför mig, känns det som. Men ni som vet vem jag är och ni som har kollat på mina videos förut vet att jag kör driver off the deck ofta. Oh. Så att jag kommer göra det nu. Som sista slag. Nej, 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 nej! Vatten. Ah, vad tråkigt. Kan jag slå på en boll? Jag vill bara känna. Jag vet att jag har gått i vatten. Jag vill bara visa att jag kan göra sånt här. Nej, exakt samma. Testa inte det där hemma. Så här, kolla nu. Han kommer slå fram en pitch och sen ska han putta tre gånger. Och så han bara, jag vann. Nej, nej, nej. 190 flagg. Det kommer säkert rulla ut 20 meter minst när jag landar här. Så landar 170, det är typ en järnsjua. Och blir bra. Alltså, det är sånt golfslag. Alltså, den där kan vara hur bra som helst. Den ligger där. Jag ska gå och droppa här framme, ja. Den är så kort. Det är bra linje, studsa höger. Den är så kort. Ja, grattis Oskar. Ja, tack. Känns som att hålet är mitt. Så det blir delad match här. Om inte Adam drar i den. Ah, för mycket. Ah. Nej. Ah, jag vill ju ge den här. Den är klar i alla fall. Schysst. Ja, men jag vill avsluta med att rulla i den här nu. Ja. Ah. Nej, men... Åh, oh, tråkigt. Det ja. Blev en birdie. Nej, kram till. Absolut. Väl lurat. Ja. Otroligt kul. Tyvärr så vann inte du den här matchen. Jag gjorde inte det. Nej. Men om du inte har sett första nio. Första nio. Den har ni sett. Det är helt brutalt. Nej, men Oskar. Wow, vilken golfspelare du är. Ja, tack. Det är alltså shit. Och du har, vad sa du? Du har inte lett så jävla många runder i år, eller? Nej, alltså jag spelar 10-tal runder per år nu, men det går att hålla igång. Jag spelar ju mer på vintern också, så ja. Faktiskt blir det mer än så. Men det är sjukt. Jag är imponerad. Alltså otroligt imponerad. Alltså du går ändå
Jag kan inte bli tre under, va? Ja, två under nu. Ja, missar två under. Här, tror jag. Men ja, oavsett så vi har haft en fin dag, en fin vecka. Och jäkligt kul att du har varit med på våran kanal. Då. Ja, tack för att du fick vara med. Ja, vi ser fram emot fler duster framåt. Ja, och glöm inte att ni prenumererar på Indoor Golf Group också. Så kan ni få ännu mer information och även om vintergolfen här inomhus. Gör det nu. Okej. Okay. Hej då!